mörker är faktiskt nödvändigt. Samtidigt så minskar antalet mörka platser. Och det påverkar både människor och djur. Men nu vill forskarna ändra på det. Man kanske inte tänker på det, men mörker är jätteviktigt både för människor och djur. Ljusföroreningar är ett växande problem och kan leda till negativ påverkan på fåglars navigering och på fladdermöss och kan även leda till sömnstörningar för människor. Jag heter Annika Jägerbrand och jobbar som universitetslektor i biologi vid Högskolan i Gävle. Vår forskning visar att ljusföroreningar är ett större problem än man tidigare har trott. Men det finns mycket man kan göra om man tänker rätt ljus på rätt plats på rätt tid. På grund av industrialisering, urbanisering och befolkningstillväxt har det artificiella ljuset på natthimlen ökat enormt. Vilket gjort att natthimlen för de flesta människor inte längre är mörk. Det ljus som lyser upp himlen över städer nattetid kallas för himlaglim. Fint ord, men mindre bra, enligt Annika Jägerbrand. Ljusföroreningar skapas av elektriskt ljus som leder till negativa effekter. Speciellt när man använder belysning som är ineffektivt och som lyser upp mer än vad som behövs. Här är en typisk parkbelysning där ljuset tyvärr sprids lite för mycket och leder till ljusföroreningar. Vi har atmosfäriska ljusföroreningar såsom försämrade möjligheter att se stjärnor. Vi har ekologisk påverkan på djur och natur. Och vi har påverkan på människor i form av bländning och påverkan på hälsan. Utomhusbelysning finns nästan överallt. Och ljuset från lamporna går att dela in i fyra olika typer. Det riktade ljuset. Det är minst problematiskt för naturen då det är ljus som inte sprider sig. Ljus i bländningszonen. Det är ljus som slår i sidled från ljuskällan och riskerar att blända både djur och människor. Ljus som sprider sig uppåt. Det är det mest problematiska ljuset då det stör fåglar och fladdermöss. Ljus som studsar och reflekteras uppåt. Det kan också störa djurlivet. Det är svårt att hitta bra belysning, men här är ett exempel som leder till mindre ljusföroreningar för att den har mindre ljusspridning. I Europa så har så kallade ljusföroreningar ökat markant. Och satellitbilder visar att bara mellan 2014 och 2021 minskade de mörka platserna med 5%. Ljusföroreningarnas negativa effekter kan ses hos migrerande fåglar som tappar sin orientering. Men den kan också ses hos insekter när de samlas runt lamporna och bara cirkulerar runt tills de bränner sig eller ramlar ner av utmattning. I takt med att ljusföroreningar ökar så förändras ekosystemet med allt ifrån förlorade livsmiljöer för nattaktiva däggdjur till en minskning av insekter och migrerande arter. Samt att djur dras till farliga miljöer av till exempel vägbelysning. Ljusföroreningar påverkar även människan. Det har visats att produktion av hormonet melatonin hämmas då man inte får tillräckligt med mörker under natten. Också stjärnskådning försvåras när natthimlen blir mer grumlig. Här utanför Gävle ser man hur viktigt riktigt mörker det är. Idag är det så mycket ljusföroreningar överallt att man måste åka jättelångt ut från städerna för att se naturlig natthimmel. Ser man en naturlig natthimmel så ser man uppemot 6000 stjärnor med blotta ögat. Men det finns möjliga lösningar till att minska ljusföroreningar enligt Annika. Man kan planera bättre för mörker, men man kan också använda många tekniska åtgärder. Till exempel så kan man använda avskärmning på lamporna man använder så att ljuset inte sprids åt alla möjliga håll och kanter. Idag använder vi mycket vitt ljus utomhus. Och det är för att vi ser bättre i vitt ljus och för att det har högre energieffektivitet. Men om man tänker på ljusföroreningar så är det bättre att använda gult ljus istället. Bara för att det leder till mindre himlaglim och det leder till lägre påverkan på arter. Annika Jägerbrand har länge påtalat att vi behöver restriktioner gällande belysning. Och nu agerar EU med hjälp av hennes forskning. EU har nyligen tagit initiativ till olika begränsningsåtgärder för att skydda miljön.
Det man kan tänka på är att släcka ner belysning som inte behövs. Man kan också minska ljusstyrkan. Vi kan alla hjälpas åt att skapa mer mörker för en bättre värld.